När man har stora beställningar och försteker köttet och sen kör i ugnen, då försvinner lite av den här härliga nystekta känslan. När vi har stora beställningar så brukar vi alltid aromatisera köttet efter att det har varit i ugnen. Då gör man på följande vis. Brynt smör. Sen behöver man hårda örter. En krossad vitlöksklyfta. Ner med den i smöret. Och så har du det aromatiska smöret här. Så där, nu har smöret tagit god smak av örterna och vitlöken. Öser du köttet så här. Får du en härlig ny stekyta. Och du får inte den här förstekta, ostekta känslan på köttet. Utan det smakar nystekt och gott fast att du har kört kanske en 50-100 portioner. Sen kan man ju välja själv vilket man vill servera sina gäster. Antingen så serverar du den här som är aromatiserad med lite av stekörterna så där. I min värld, på min restaurang, alltid aromatiserat kött. Det förtjänar det faktiskt. Glöm inte att kolla in mer om smör på Arlas hemsida.